Filmar du? Ja. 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 Filmar du? Filmar du? Ja, jag filmar. Vad gör du? Gör något då. Filmar du? Ja. Sluta. Nej. Jo. Jo. Jag tänkte inte göra något. Vadå jo? Vad gör du? Nej, fan. Vad gör du? Fanna. Vad gör du? Vad gör jag? Sluta filma mig. Sluta. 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 Filma inte. Tycker om sådär. Jag gillar. Kan du sluta filma? Sluta. Jag filmar. Kan du? Get the fuck out of my face. Hej. Sannen, titta hit nu. Var inte så. Där är Sannen. Där är Sannen. Ah, där är Sannen. Sannen. Filmar! Nej! Kolla på! Kolla på! Det är Janne! Där är Janne! Jag älskar du snor den. Där är en sumpa! Hon filmar va? Du det. Vi snodde den. Den där lilla.